Och hörrni, polisen har ju varit i hetluften. Polischef Daniel Eliasson har sagt att han avgår om Jimmie Åkesson blir statsminister. Nu vill man sänka begåvningskraven för att komma in på polisutbildningen. Hur låga ska kraven vara för att bli snut? De ska vara väldigt låga. Ja. Så låga som det överhuvudtaget går. Okay. Ja, alla ska bli polis. Det här, polis är ju inte... Alla ska bli polis? Nej, inte alla. Det finns vissa begränsningar i det här, okay. Med alla naturligtvis. De som vill, det är ju de som inte vill, de behöver inte bli det. Nej. Så att det finns en automatisk begränsning. Så det är inget tvång att man ska bli polis? Absolut inget tvång. Ett litet tvång finns det. Om du betalar skatten så får du kryssa en ruta. Betalar du under 500 000 om året, då måste du bli polis. Vad sa du där sista? 500 000 om året måste du bli polis. 500 000 om året om man vill bli polis, ja. Det är okay. Ska man tjäna det eller? 500 000 är summan. Ja. Vi vet inte åt vilket håll vi går. Ja, okay. Men ni är säkra på att 500 000 kronor... 500 000 kronor har vi sagt. Ja. Och det står vi fast vid. Det står ni fast vid, okej. Tills vidare. Tills vidare. Tills vidare. Så måste ta upp det här igen och så får vi gå igenom de här punkterna. Vad får man inte tumma på som polis då? Du får inte tumma... På varandra? Nej. Nej. Inte på varandra? Nej, utan... klart. Ibland, om det sker lyckta dörrar och sådär. Så ni ser det. Det är klart. Det är var och en. Jaha, så nu, du tycker att man får tafsa på varandra lite grann som polis? Vi tycker absolut inte att man får tafsa på varandra. Nej. Men en firmafest är en firma. Yes. Ja. Okay. Nu då får hända lite grejer. Nu skulle du vilja beskriva Dan Eliasson som polischef, rikspolischef. Jag tycker han är vacker man. Alltså. Du tycker det? Ja, jag tycker han ser bra ut. Och, fantastisk person, tror du? Ja, inger förtroende. Ja. Han är inte att lita på direkt, men alltså, det finns ju andra som har andra kvaliteter. Han är inte att lita på, fast nej, han inger förtroende. Men vad är hans absoluta styrka? Att han är tydlig, väldigt tydlig. Han är väldigt tydlig, Och lite suddig ibland också. När suddig. När är han suddigast då? Ja, när han är full. Så, eller när han dricker inte speciellt mycket. Men ibland har han, får ju narkos och så när vi har vår personal. Tack så mycket!